RUT 500, det är vår instegs-3G-router. Häng med, ska jag berätta mer. RUT 500, det är en 3G-router med inbyggd wifi. Den har dessutom en switch på botten och möjlighet att montera ett dimskenefäste på baksidan. Den här routern, det är vår instegsmodell för 3G-routers och den erbjuder en bra uppkoppling för enklare applikationer. Den inbyggda switchen, den har 3 stycken LAN-portar och en WAN-port. Och WAN-porten kan då användas för att till exempel ansluta till en fast uppkoppling. Så att om den fasta uppkopplingen går ner, då tar 3G-uppkopplingen vid. Men den kan också användas som en vanlig 3G-router. RUT 500, den har stöd för till exempel NAT och port forwarding. Och dessutom så har den stöd för IPsec, OpenVPN och GRE-tunnel. RUT 500 kan användas med dynamiska IP-adresser eller fasta IP-adresser. Den har stöd bland annat för DynDNS. När du tittar på en router så är det en funktion du inte ska göra avkall på. Och det är att den automatiskt startar om den tappar kontakt med nätet. Och det gör RUT 500. Dessutom kan du när som helst starta om den på distans genom att skicka ett sms till den. RUT 500 har en hyfsad miljötålighet, den klarar 0 till plus 55 grader. Den spänningsmatas med 7 till 30 volt och här i botten bredvid portarna så finns det anslutningsmöjlighet för nätaggregatet. Vid leverans medföljer nätaggregat, ethernetkabel och antenner och antenner med magnetfot till 3G och antenner utan magnetfot till wifi. Antennerna till routern ansluts på ovansidan och i botten har man då switchen. När du ska idriftsätta din router så måste du först montera in SIM-kortet. RUT 500, den har ingen extern SIM-kortshållare utan den finns inne i enheten. Så för att komma åt den så måste man lossa på gaven. Om du då vänder routern så att de två antennkontakterna är neråt så ser du SIM-kortshållaren på ovansidan av kretskortet. Och den monteras då in med den guldpläterade ytan inåt och nedåt. När du har anslutit SIM-kortet så sätter du tillbaka kapslingen. Men tänk på en sak, du glömde väl inte att stänga av PIN-koden innan du stoppade in den i kapslingen. För du kan inte ha PIN-koden aktiverad om routern ska kunna fungera. Sådär, vi har satt tillbaka gaveln på routern och nu är det dags att strömsätta denna. Och därför börjar vi först då med att koppla in antennen, magnetfoten, till den port som vi märkt GSM. Och wifi-antennen till den andra porten. Därefter tar du fram nätaggregat och ansluter det till ett vägguttag. Kommunicera med routern genom att koppla in en nätverkskabel till routern och så anger du IP-adressen 192.168.1.1 i din webbläsare så kommer du åt användargränssnittet och konfigurationsmenyn. Men tänk på att din enhet som du jobbar ifrån, det vill säga din dator, måste vara på samma nät så att den måste också ha en IP-adress som börjar på 192.168.1 och punkt någonting annat. Du loggar in i routern genom att ange användarnamn admin och lösenord admin 01. Mer om de inställningar som du kan göra i routern kan du hitta på vår hemsida, men den är lätt att komma igång med. RUT 500 använder du i de applikationer där du vill kunna hålla dig uppkopplad mot omvärlden utan att behöva åka ut till den plats där routern sitter installerad. Den har fördelen att den kan installeras på din skena och den har inbyggd wifi plus en switch. Mer information om RUT 500 finns på vår hemsida och vill du så är vi inte längre än ett samtal eller ett mejl bort. Tack för att du lyssnade!